Jag tänker inte förhandla om det här. Om vi nu alla sätter på oss säkerhetsbältena. Vi tar oss igenom det här tillsammans. Jag vill inte ha någon käbbel. Jag vill inte ha någon käbbel. Ingen käbbel. Det där är käbbel. Are you ready? Ooh, mama! You guys are great! We got some back in black for you. Are you ready? Fasten your seatbelts. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Vi sätter säkerhetsbältet på! Vi sätter säkerhetsbältet på! Man kan väl synda då då! Det kan väl var och en förstå!